stanna, släpp kopplet, vänder mot grannen. Och bara gå. Sen vända dig mot skramlet. Gå halva vägen fram till skramlet. Beröm honom där. Sätt dig ner och klappa om han lite. Jag är inte intresserad av det. Mm. Kan du ta med honom och komma hitåt? Det finns något som är roligare att göra än att bli omklappad. Då ska du få promenera. Vi är precis långt koppel. Vanlig promenad, tack. Då får du bara stigen tills jag ser att du ska vända. Här går vi. Vända där. Och nu har han trasslat. Och den här rullan gör vi ofta alltid två gånger. Men vänder vi. Då tar vi samma väg en gång till. Vända där och komma tillbaka igen.